Kök. Jag vet att de finns där, men jag fattar inte att lyfta det. Du får lyfta på då. Ja, du vill ha hjälp av mig, men jag fuskar inte. Det är jag. Oj, det var en. Ja, det var inte riktigt så jag tänkte. Jag tror jag hade hoppats. Men det går ju att putta med. Du får lära dig att lyfta dem. Det kommer grejerna. Ja, kom igen. Lyft. Och så börjar jag annars att lyfta och bära. Bra med den. Hej. Okay.